Ja. Torsdagen den 17 februari gästades UF i Linköping av Gunilla Karlsson, Sveriges biståndsminister. Kul att ha dig. Tack. Jag skulle vilja bara säga några korta frågor och börja med, du har gjort väldigt många reformer under med din förra mandatperiod. Är du nöjd med dem? Ja, jag är väldigt glad över att få fortsätta som biståndsminister, för det finns mer att göra på reformområdet, att Sveriges bistånd ska vara verklighetsanpassat. Jag tycker också det är viktigt att det är innovativt, att det verkligen söker upp det som gör skillnad i fattiga människors vardag. Och det är därför jag är glad att vi nu tittar lite mer på näringslivsutveckling, hur vi kan få fram jobb och framtidstro i många av de fattigaste länderna. Men också hur vi ser till att biståndet kan främja demokrati och mänskliga rättigheter, hur vi är kunniga på nätet, att vi vet hur vi ska kunna nå de demokratiska dissidenterna, de modiga journalisterna. Allt sånt här gör att jag tror att biståndet kan göra stor skillnad. Men då måste vi också fortsätta att reformera det. Okej. Vad har du för några exempel på hur vi skulle kunna fortsätta? Vi har ju skurit ner nu från 125 länder till 33. Och vi har ju inom de 33 länderna ganska stora skillnader i hur mycket vi ger och till vad. Mm. Ja, och just om vi tittar på den stora reformen som är mest känd kanske, det var den här landfokuseringen. Jag tror att vi ska göra en till sån. Och jag tror fortfarande att 33 länder är lite för mycket. För precis som du säger, det ser olika ut. I en del av dem så har vi fortfarande rätt liten portfölj och i andra är lite större. För att SIDA ska kunna arbeta effektivt så tror jag det är viktigt att man är på plats då som myndighet och har tillräcklig koll med tillräckligt många människor och därmed också ska hantera rätt så stora volymer. Och därför så ser jag ett skäl att kanske ytterligare krympa antalet länder vi är verksamma i. Men en sak till, jag tror att vi måste också jobba med att inte tro att vi kan vara på alla frågor samtidigt, utan det är några saker som jag tror att Sverige har bäst förutsättningar att vara bra på. Det kan handla om sånt som att undervisning och forskning skapar förutsättningar för en medveten, kunnig befolkning som har egen utbildning och förmåga som bidrar till utveckling. Det kan handla om demokratisatsningar och att vi vågar göra de modigaste och bästa sakerna för att se till att demokratin etableras, men också att den fördjupas, för det finns mycket mer att göra kring demokrati än bara just val. Vårt antikorruptionsarbete tror jag inte är så gillat i många länder, men absolut nödvändigt för inte bara ett effektivt bistånd utan också för investeringar. Så det är några smakprov på vad jag tycker vi behöver lära oss av tidigare reformer förra mandatperioden, men nu tar de ett steg till. Alltså det du tar in på korruption är ju lite min nästa fråga också. Har vi tillräckligt mycket insyn i processen? Nej, och det är därför som jag vill införa en transparensgaranti i det svenska biståndet. Att Sverige har ju en lång tradition av offentlighet, men det innebär att du måste veta att vi har gjort någonting i biståndet. Då kan du kräva ut handlingen. Nu gör jag precis tvärtom. Allting, förutom det som är sekretessbelagt, ska läggas ut på nätet, online, där man ska kunna se vad har Sverige gjort, med vem, varför, beslutsunderlag, kronor och gärna också vad ledde det här till. Det kallar vi öppna biståndet och säger att vi ska ha en garanti för den här transparensen. Idén fick jag faktiskt när jag var i ett fattigt land, Mali, ute i en by på Gola. Där en kvinna sa till mig, jag vet att ni ger mycket pengar till vårt land, till vårt lands huvudstad. Jag vet att andra länder också gör det, men jag ser inte en krona här. Kan inte du bara sätta upp en affisch och berätta, så här mycket skickade Sverige till det här landet och så här mycket några till. Så kan vi själva räkna ut vad vi ska kräva att få. Och transparens, kunskapsspridning gör att människor också kan utkräva ansvar. Som skattebetalare och som mottagare. Och då tror jag att vi får mer kvalitet i biståndet. Ja, okay. Och det motverkar korruption. Det är det som är min poäng. Det här transparensen och ansvarsutkrävandet. Ja. Sen också, det står ju enligt SIDA här. Har vi, biståndet fokuseras på tre punkter. Demokrati, mänskliga rättigheter, miljö, klimat och jämställdhet för kvinnors roll i utvecklingen. Men alltså, hur blir det annat? Alltså, finns det inte? Det är ju viktiga punkter i sig, men exempelvis skulle inte svenskarna kunna hjälpa till ganska mycket med att liksom bygga ut infrastruktur egentligen och liksom säga verkligen anslag. Ni får de här pengarna, men vi vill att den här vägen ska komma till eller att det här elverket ska byggas. Mm. Mer målinriktad visar. Ja, och att vi valde att just formulera de här tre prioriterade områdena innebar ju inte att vi omedelbart blev duktiga på att fokusera. Det är fortfarande så att Sverige kan vara med att finansiera vägar.
Men då gör vi det genom de multilaterala kanalerna, genom Världsbanken eller FNs fonder och program. Däremot det bilaterala, det som just SIDA gör, det kan vara någon annan myndighet, men framförallt SIDA, det handlar då om att här försöker vi då sätta på till exempel området miljö och klimat. Vad är energieffektiva lösningar? Hur ser människors förmåga ut att anpassa sig till klimatförändringarna? Är vi tillräckligt duktiga på att också inkludera klimattänkandet i de stöden vi ger till utvecklingsländerna? Och därför har vi valt liksom att SIDA ska bli lite duktiga på ett fåtal områden än att vi ska liksom hålla på med allt, överallt, hela tiden. För då blir det inte så att Sverige blir en intressant givare heller. Om vi inte är tillräckligt intressanta. Det kan vara så att vi erbjuder en ICA-affär med alla produkter och massor med olika cornflakes-paket. Men i Uganda så sa de, ja men jag är ledsna, men vi vill ha en maskinvaruleverantör. Vi vill ha en John Deere-försäljare. För vi tror att Sverige är väldigt bra på just jordbruk och utveckling av marker och livsmedelsförsörjning. Förstår du? Att vi måste bli mer distinkta, för att det är sån konkurrens där ute bland givarna också. Och vi måste veta att när Sverige kommer så kommer vi med ett ambitiöst, krävande bistånd, och vi bidrar med den här typen av kompetens också. Och det är därför som jag vill ytterligare liksom vässa SIDA och vässa det svenska biståndet. Det är lite som, kan man säga, fortsättning då på det du har gjort hittills. Du håller på att rikta bidraget med, helt enkelt. Ja, och det är så, och glöm inte att Sverige är inte bara givare genom SIDA och de svenska insatserna, utan vi är stora givare i de multilaterala organisationerna, och de blir ju ibland kanske effektivare när väldigt många givare samlar sig under en flagga, under ett hus, så kan vi också få kanske minskade kostnader för att genomföra biståndet. Exempelvis FN, Röda Korset. FN är ett gott exempel, Röda Korset med allt sitt humanitära arbete ute i krishärdar är bra kanaler, och där blir de bra och effektiva för att de har finansiering inte bara från oss utan från många andra, och då måste vi givare vara duktiga på att samordna oss. Kommer väl en liten återtillgång då, men i de här multilaterala ställs tillräckligt mycket krav på att liksom, korruptionen ska bekämpas och öppenheten i dem också, för det var ju väldigt mycket nu för något år sedan. Ja, du har helt rätt, och jag har tänkt så här. Det man lär sig hemma kan man sedan använda där ute. Det börjar alltid med en själv. Och när vi nu har satt hårda krav på SIDA, vi har funderat på vad Sverige gör för nytta, så har vi också kunnat gå ut och ställa de kraven också på andra. Vi har till exempel fryst vårt stöd till globala fonden som bekämpar HIV, AIDS och malaria, TB. Jag tror att man kan bekämpa HIV lika bra som man bekämpar korruption samtidigt. Men när vi såg att de var svaga på korruptionsbekämpning, så tyckte jag att det var lite att kasta pengarna i sjön och sa att ni måste stärka upp systemen. Vi vill vara givare till er, men vi vill också se att era pengar når fram. Och då ställer vi den här typen av krav. Vi har också sett ännu värre exempel på brist av transparens, där jag kan komma på fina FN-herrar som jobbar med fattiga människor att bo i palats i Rom för dina och mina pengar. Då blir jag arg och säger att så här kan vi inte ha det. Vi vill ha transparens. Hur mycket pengar går till managementet? Hur mycket pengar betalas ut här? Och vad kostar det där palatset? Då måste man ha ett palats i Rom för att hjälpa fattiga människor med jordbruksutveckling. Vi ställer krav i de här organisationerna. Ja, okej. Okay. Ja, det låter som att ni har koll på det mesta i alla fall. Tack så mycket för att du kom hit. Jag hoppas att vi får se mer av dig i framtiden. Ja, tack så mycket. Tack.